Trafikmagasinet och ner i linjen Bullybumpa rapport morgon. Raddan skitproduktioner kan göras lång som har kablats ut i svensk tv här under lång tid. Nu är det dags förändring. Dan Bäckman ska nämligen göra ett eget tv-program. Programidén till Kishlorä bygger alltså på att vi 100 dagar är i en kvinnas kök. Hallå! Hallå, ursäkta! Det är Dan Bäckman här från TV4. Vi håller på med ett programförslag här. Stäng dörren, Dan, det är så viktigt. Jag har sett nakna soltavlor förut. Hörru, tjockis, vi behöver använda köket en smula ett par timmar. TV handlar ju om att hitta det där lilla extra som gör att man vill stanna kvar i rutan. Det är det som TV handlar om. Det kommer bli en hit för dig. Vad ska programmet heta? Kishlorä. Det ska vara ett matprogram som heter Kishlorä. Det går bra, perfekt. Nu sätter vi upp kamerorna. Bakom den här dolda luckan så ligger nu alltså en mikrofon. Kamerorna som vi har placerat ut är extra små för att inte synas. Det ska bli mycket höga tittarsiffror. Oerhört spännande. Vad håller du på med? Jag monterar upp kamerorna. Har du inte börjat laga maten? Vi står ju för fan för program och innehåller alltid upp på kameror. Vad tänkte du göra? Sitta här och fisa medan vi gör jobbet åt dig? Men det var inte vad du sa. Kanske inte precis vad jag sa, men det är ungefär det som är meningen. Vad har du gjort med mitt kök egentligen? Ta det lugnt nu, vänta nu. Det är något tekniskt problem här. Du är alltså helt totalbevakad här, så skulle du få för dig att du vill stå här bakom och gömma dig. Då har vi tänkt ut det här noga genom att ha en kameravinkel där uppe som täcker över det här, den här platssidan. Sen har jag skrivit en del repliker till henne och lagt den på en lapp där. Där hon säger så här, åh, nu blir jag kåt av maten och... Var är saltet? Sådana repliker som kan ägga upp stämningen lite, för att vi vill ju ha en konflikt här mellan henne och maten. Vad sa du? Men om jag är bortrest, jag kan om du är bortrest, då får du... Jag är här på måndagar, onsdagar och fredagar. Det är mina matdagar. Då kommer jag som programledare hit och äter och smakar av och ser om det är bra. För på tisdag och torsdag då är jag på Prinsen och KB. Då har jag fixat för mig det. Chatttelefonen, här får du chatta i. Några frågor? Jag tar med det här, det är sista saken. Men så här, det här folk, kan inte nu kan folk komma in men ingen kan komma ut. Nej men du, nej, vänta. Vem är det som är ansvarig för TV4? Lage Larsson. Vi ses. TV4 Dramaten 1-0. Kockduellen kan ta sig i häcken. Jag är också på 4 nu. Va? Kockduellen gör det? Ja visst. Va? Vitt skimman om det.